Good morning. Good morning. Sötnos. 5:30 gumman var det. Varsågod blöja. Jag hade fan kunnat gå upp då. Då var det alldeles rosa blått. Du vet. Det är sjukt att jag vaknar så tidigt. Jag fattar inte varför jag inte sover. Nej. I'm welcome to a crib. Welcome to the palace. Jag sa aldrig hejdå igår heller. Det är lite så jag jobbar nu för tiden. Och nu är det dag... sju. Sa du det? Dag sju. Och det är vår sista dag. För i eftermiddag kör vi tillbaka till Reykjavik och sen imorgon flyger vi till Norge. Och då ska vi till Ålesund och åka lite mer skidor. Alltså det kommer att bli jävligt nice, för där kommer det vara strålande sol. Vi ska åka segelbåt, det kommer att vara buder. Ja, det kommer att vara 10 av 10. Men för att lura mig så nu är det. Oh, yeah. Ja, ni får väl hänga med. For another day, here. In Iceland, van. In the van. This is our van. This is our van. Gud, men i natt ska vi faktiskt sova i vanen igen. Och jag längtar. Ja, men jag längtar ändå lite. Då ska vi köra lite van life för er. Han bara, you better work, bitch. Han bara, vart är van content? Kör vi en plocka ur diskmaskinen vlogg. Kul för er. Jag ska se om ni kan stå här. Where can you stand? My ladies and gentlemen. Ja, så vi åker till Reykjavik nu och det är typ 5,5 timme att köra. Men vi tänker att vi kommer stanna massa längs vägen, vi ska fota lite grejer. Och klockan är 11:15. 5,5 timme, vi har räknat med 7 i alla fall. Vi ska fota, snacksa, äta, hela den biten. Tanka upp bilen och sen sover vi i vanen i natt och sen så går vårt flyg 7 imorgon bitti. Så transfern kommer typ 4:30 på morgonen. Och då var det slut på isen, men då åker vi till Norge. Så det kommer också bli svinnice. Kolla listor. Kör. Drive. Motherfuckers. We on the road again. Mm. Vad har jag gjort? Det kommer bli en vlogg från varje dag. Nu är det i vloggen. Det är bra. Du vet ju att vanlife-vloggar går ju sjukt bra på YouTube. Synd bara att det inte är så mycket van i dem. Fast ikväll blir det ju van. Driving a van through Iceland, typ. How to vanlife in Iceland och sånt där. Och sen alla bara, why didn't you never sleep in the van? Det är så man vanlifar i Iceland. För att man inte bor i vanen. Det ja. Vet du vad det kallas? Det kallas clickbait. Flexen. Stretchen. Ja, jag måste lägga ner min tass nu, jag fryser om den. What? Nu jävla Gullbo har du content in the making! Van life! Ja? Kan du stå där och titta ut lite? Okej, hejdå. Jag kan ta vloggen. Vloggen får titta på dig. Vloggen står på mitt knä på mitt ben. I'll be damned. Kallt med lite snippelig snapp. Ska jag säga. Nästa stopp ungefär 5 minuter från fötta. Yes! And we here! And we fucking here. What the fuck? This earth. How beautiful! Woo.
Lemon Island. Tänk om det här är... Det är sjukt för det är typ en juicebar. Ja. Oj, de har till och med en till. Fan, det här tror jag på. Do you have any food or is it just juice? They say if you don't have COVID already, you will not get it after taking this. What? Do you feel okay? I already... This is just fresh ginger like this. Uh-huh. And lime. Just and a girl. Like this. Hmm. But it's okay. Very strong, you know. But many people take it. Well, cheers. You have to take video once. Oh, okay. I will take video of you both when you do it. Okay, yeah, yeah. Okay. Yeah, just hold that. Perfect. But I can't finish the whole thing. It's like taking you a have vodka to. Shot. This is shot, so you have to finish it in one shot. Jag får ta upp den här. Ska jag hjälpa dig? Men du kan ju, du tar det hela. Nej, jag ska bara bröda. Yeah. Okej. Okay. Oh! Ah! Oh, damn! Oh! My throat hurts. But it's okay after, I guess it's out of battery or something. No. Oh! It's, damn! It's just 1 minute. It's strong. That's the that strongest. This is just ginger that you squeeze here in the machine. Just fresh ginger. But that one will be healthy. It's very healthy. Yeah. And many people come and just daily, few people come and take it. Just that is good. Yeah. Very good. Oh, I can't. Do you feel like heat in your head? In South, the Pickles Lemon place is, there are 50 workers there. When COVID started, they start everyone to take this in the morning. No. And I actually don't know now, but a few weeks ago, no one of them had COVID. So for they real? Call it Corona shot. The Corona shot. Oh, it was a strong one. It was it a strong It almost felt one. Like taking an alcohol shot. Yeah, if you like do it slow, it's stronger. Tequila. Yeah, I was like starting because I wanted to feel like how strong is it. And then it's like, very strong. Better hurry up. Unbelievable. Yeah, thank you so much. You thank welcome. You. Yeah. Okay, so I'll do. Yeah, I'll take the chicken and caro into a salad. Oj, vad är det här? Du drog absolut. Tack. Vi delar gubben som fullt. Ja, det smakar bra. Hallå! Oj, vloggen! Tjenare! Det här är alltså allt som vi har ryms. Jag ska filma in i världen när den är tom. Men om ni tittar här så finns det en förklaring varför vi tyckte att världen hade varit lite tant med alla våra grejer. Och det här är hur väl organiserat det har varit. Så. Helt sjukt, eller? Ja. Okej, så klockan är 21. Oh. Det här har alltså allt. Låt mig bara titta på alla de här grejerna först. Ett berg av kläder. Jag vet inte fan ens vad det är i alla påsar, pixer, skidor, ryggsäckar, hjälmar. Allt löst har rymts i den här och i det skidfodralet. Och Mika har den här väskan och sitt skidfodral. Alltså jag har absolut ingen aning om hur allt har rymts där och vad vi har haft allting och... Hur det ryms i vänen. Men nu ska vi plocka ihop det här. Ner alla ryggsäckar. För vi drar ju typ 4:30 imorgon. Ändå bra jag har varit. Vad händer nu då? Nu ska jag gå och ta en härlig, lång dusch i handfatet. Lovely. Känns som att jag slår på macken.
Första gallerna i pyjama. Det är faktiskt outfit of the fucking year. Alltså jag vill ta bort det här. Ja. Nu har vi packat ihop. Kolla, inte ett jack shit kvar. Nästan. Nu ska vi ut i vår van. Vi säger godnatt i vanen tycker jag. Godnatt i vanen. Ja. Nu ska vi säga godnatt i vloggen. Det. Dag 7. Sover i van. Vi sov dock i och för sig dag 1, 2 och 7. 3 nätter i vanen. Av 8 möjliga. Eller av 7 möjliga. Ja. Egentligen. Men gud, men det är ju nästan hälften. Ja. Ja. Så alltså, att det är ändå stark insats tycker jag. Ja. Imorgon åker vi till Norge. Till Ålesund. Det blir vlogg från seglingen. Vi ska på ski en sail om vi inte har sagt det. Och Mika ska med dig. Vi fortsätter med den här trio. Eller, vi blir en trio. Duon blir en trio. Ah, fy fan vad kul att få åka lite skidor. Ja, det blev inte så mycket skidåkningar på Island. Nej. Men vi surfade. Vi var sjuka. Vi myste med djur. Vi träffade massa gosiga människor. Alltså vi har haft det jävligt mysigt. Vi har haft det asmysigt. Ja. Nu vi går och sover. Tack för Island och vi ses i Norge. Hejdå!